Är det också Minecraft? Nej, i Stockholm det är ett så här ställe med en massa arkadspel som man stoppar i mynt i. Så går man dit och spelar. Mm. Jag ska gå dit med några stycken på onsdag. Och sen någon gång tycker jag att du och jag skulle gå dit också. Det vore ju så sjukt kul. Hej! Hej! Hej, vet du vad vi ska göra? Testa triumfglass. Yes! Ska jag gå och hämta dem? Ja. Vi tänkte testa igenom några triumfglassar. Ja. Mm. Här är några stycken. Där. Den där har vi. Mm, den har vi. Den där. Den, den. Kan du räkna hur många det är? Mm, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Coolt att man kan ha en glass liksom så här. Ja. Ja, den är ganska söt den där. Mm. Jag skulle ändå ha spanat in på den här, ja. Mm. Jag tror inte att vi har exakt alla sorterna. Jag tror att jag missade någon i affären. Mm. Men vi har nästan alla, heter det, sorterna som vi tänkte testa nu. Ska vi börja med den här? Ja. Smarties. Och så får man kanske värma på lite runt omkring. Nu är de ju där, men de är väldigt frysta. De är det. Kolla! Fantastico! Varsågod! Den här är alltid illa. Du skalar av alla Smarties. Men det här är ju vaniljglass med Smarties-kulor ovanpå. Och sen så är det ju lite chokladbitar i, va? Är inte det? Mm. Är det nog bara... Ja, det är lite Smarties-bitar i. Mm. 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 Bra barnglass. Mm. Det är det. Tacksam i bilen också. Just den här att du har ätit den här ganska många gånger i bilen. Mm. Mm. Och det blir väldigt sällan att det spills utanför. Eller att det blir en massa kladd. Mm. Mm. Vad ska vi ge den för betyg? Mm, jag ger den en 8. En 8? Jag ger den nog den här. En utvuxen perspektiv, en 6. Disney's Frost. Glass med fruktig, tuttifruttig smak. Den kan ha smält lite när jag bar hem den förut. Den var ändå snygg. Ja, den är väldigt blå. God. Vad tycker du? Jag tycker den smakar som en påse bilar. Vad tycker du? Blä. Inte så god? Mm. Nej. Okej, vad skulle du ge den för betyg? Mm, samma här. Den här var konstgjord i smakerna. Tyvärr. Den var inte alls bra. Tänk om de som gjorde den här bara kollade på videon och bara... Men jag tror så här att... Bara för att vi inte tycker om den, mm, så betyder inte det att alla inte tycker om den. Smaken, mm, kan vara lite olika. Mm. Som till exempel den här. Kokosglass. Mm. Kokospremium. Den tror jag att jag kommer att gilla. Chokladglass, nötter utanpå, kokosglass inuti. Vad tänker vi på då? Vi tänker på Bounty. Pappas, mm, favoritgodis från när han gick i gymnasiet. Sjukt gott. Mm. Krispig choklad. Mm. Får jag prova lite? Mm. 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 Först kommer liksom choklad. Mm. Och sen så kommer den där kokosnöten. Sen kommer kokosmaken. Det gör den ju verkligen. Det är rostade kokosflingor i det här chokladtäcket. Mm. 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 Vad tycker du är betyg? Sexa. En 6. Jag säger en 8. Jag tycker den här var jättegod. Det här är en av mina favoriter utav de tre vi har provat hittills. Ja, en 8 säger jag. Sunset. Det här är då... Isglass med apelsin, citron och jordgubbsjuice. Varsågod. Wow. Vad tyckte du om den här då? Femma. En 5. Mm. Den har lite juice-smak. Mm. Men inte jättemycket. Jag tycker att den är lite tam i smaken. Mm. Tyvärr. Men den är ju... Ja, en 5. Jag ger den en 5. Mm. Det här tycker jag ska bli spännande. Det här är Mövenpick. Mövenpick är ju ett jättekänt glassmärke och de gör ju högkvalitativ glass. Mm. Det här är med lönnsirap och valnötter. Ta, testa där då. Mm. Bleh. Grejen med den här det är ju att den smakar riktigt mycket lönnsirap. Och så har du lite karamelliserade nötter runt omkring som är liksom söta, krispiga och himla goda. Och sen så, ja men det var bra smak i den. Den var liksom, den här med en espresso till morgon var helt grymt. Jag tycker den här var... En till från Mövenpick. Mm. Karamell, ja va? Mm. Mm. Kola gräddglass med karamell och kolabitar. Ja visst. Så. Mm. Perfekt. Oj vad fin den var. Trevligt. Det är som nötter i struten också. Lite annorlunda strut. Mm. Trevligt. Mm. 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 Jättefin strut. Ja. Vad tyckte du om det här då? Det här är ju liksom en karamellgräddglass. Det var ju... Jag tyckte den här var... Ja, vad tyckte du? Du får säga först. Jag säger en 7.
Jag är en 7, jag säger nog en 8 på den också. Jättegod strut, riktig klass. Riktigt bra klass på den. Jättesmarrig. Bra, lagom mycket karamellsmak. Tog inte över för mycket liksom, trevligt. Den är så god. Här har vi en klassiker du. Strutarna strut från när man var liten. 70-talisterna bara älskar ju blick, utseende på den här. Det här är ju den klassiska storstruten. Lyxglassen från när man var liten. Den var liksom större än så här blev det inte. Det är helt bisarrt egentligen. Vanilla som ett rejält chokladtäcke över. Den här är god. Vad säger du för betyg? Jag säger i alla fall en 8. Jag säger nog en 8 också. Jag tycker den är riktigt bra. Watermelon. Vattenmelonglass. Och vad fin det var. Oj, ja visst. Har inte du ätit den här förut? Jo. Ja. Och då är det alltså vattenmelonglass och äppelsmak under. Jag tyckte inte den där var god. Det gröna? Smakar verkligen vattenmelon. Inte såhär glassvattenmelon utan skjuts i den också. I början. Först känner man smaken och så bara bort. Smakar ordentligt vattenmelon. Vad tycker du om det? Vad sätter du för betyg? 7. En 7. Jag säger nog en 5. Den är lite för barnslig för mig. Men en bra barnglass. En 7 för Ludvig och en 5 för mig. Här har vi sommarbär. Då är det gräddglass med sommarbärsrippel och små kexbitar. Hör du? Den var god. Den var riktigt trevlig. Akta din Dual Gaming tröja. Jag gillar att det är liksom yoghurtsmak på omslaget. Den här vita chokladen är väldigt frisk och fräsch. Det tycker jag är trevligt. Och vad tycker du smakmässigt? Jag kan säga en 6. Jag tycker nog en 7. Salmiak. För grejen är så här. Varken jag eller Ludvig gillar lakrits. Det här är ju liksom en form av saltlakrits. Kolla hur den ser ut. Det här är ingen klassiker. Jag ska prova den här. Jag gillar inte det här. Ja. Den är inte äcklig. Jag skulle nog kanske inte köpa den, men alltså gillar man lakrits, då är ju här rena drömmen. Krämig lakritspak, inte alls fel. Lagom salthet. Nej men, för att vara någon som inte gillar lakrits så måste jag säga en 6. Sitting Bull. Här har vi väl ändå en barnglass va? Då pratar vi alltså en vanilj- och jordgubbssmaksglass med strössel. Vad är dina första intryck? Strössel. Kanske inte ta med smakerna. Men jag säger en 4. En 4? Jag säger nog en 3. Men jag ska upp den där. Mars. Ser ut som en vanlig klassisk Mars. I Skottland, då friterar man sån här. Då heter det friterad Mars bar. Du får ta först. Gott med toffeeglassen och kolan. Den är riktigt bra. Man måste låta den bli lite varm. Den får inte vara för hård. Nu hade den fått mjukna ordentligt. Jättegod. Trevligt att mest är inte för stora heller. Vad skulle du säga för betyg? Nu säger jag på riktigt en 9. Jag är nog böjd att säga en 9 också. Den där är helt galet god. Okej, vad har vi här? Jolly Box. Det är då alltså yoghurtglass. Eller frozen yoghurt som det heter. Okej, vad ska den där smaka tror du? Jordgubb? Ja. Vad tycker du? Inte så mycket god. Inte? Det smakar inte som ingen jordgubb. Nej men jag tycker den smakar naturligt jordgubb liksom. Yoghurten gör ju att det försvinner lite jordgubbsmak. Kanske ingen bra här barnglass men en bra vuxenglass. Och det är en bra storlek på bägaren. Man blir liksom inte helt övermätt på den här. Ja, nej den här var riktigt god. Hurra för den här. Vad säger du? En 2. Jag säger en 8. Jag älskar den här. Crunchy! Crunchy! Vaniljglass med chokladlager och hasselnötter. Men kolla. Det är inte så mycket nötter. Så här va? En klassisk strut. Jättegod. Ja. Det här är en klassisk glass liksom. En klassisk både barn och vuxen glass. Chokladlager. Innan vi tar oss an den där. Vad tycker du förra? Vilket betyg? Jag säger 7. Ja, jag säger också en 7. Lätt. Ja, vad har vi här då? Vad har du öppnat nu? Ja, det här är Triumph Zero utan tillsatt socker. Men med lite sötningsmedel. Perfekt om man är... diabetiker. Alltså jag pallar inte med choklad. Har du precis duschat? Har choklad överallt. Inte pekka. Nej. Men ändå gott. Var den god? Den är liksom lite kort i smaken. Det, chokladen blir så här att den blir som en sån omogen bananfeelingen. Vad säger du för betyg? 4. Jag säger nog också en 4.
Den är inte dålig, men den är inte speciellt god heller. Okej, ska vi ta bananasplitten nu då? Mm. Det är vaniljglass, ananasglass med kakaodopp. Det var ingen bra. Nej. Nej. En nolla. Har du med dig? Minus ett. Minus ett till och med. Ja, nej, den var ingen bra. Gör om ju rätt. Här har vi en laktosfri glass. Det är det, alltså Oco Bay. Då är det coconut water ice. Så det är den här väldigt populära kokosnötsvatten. Och som är glassad det. Den lär ju smaka kokos. Den smakar kokos. Mm, alltså fryst kokos. Vad tyckte du? Hur smakar det tycker du? Den smakar liksom inte äckligt, men på något sätt lite inte som är jättegott också. Så. Ja, det var ganska menlös skulle jag vilja säga. Mm. Jag kan säga en sexa. Jag säger nog en fyra på den. Mm. Jordgubbtopp. Den här är också laktosfri. Det är ju trevligt. Vaniljgräddglass och jordgubbsgräddglass. Ja, trevligt. Den här tycker jag är lite fin, för så här såg glassan ut när jag var liten. Då såg det verkligen ut som det var jordgubb. Fast om man har bara jordgubb och inte har någon färgämne i, då blir det grått. Jordgubben färgar det grått. Det blir liksom inte rött utav det. Konstigt, va? Mm. Mm. Du tog alltså all sylt, tack. Moffi. Mm. Mm. Bra smak. Mm. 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 Bra smak. Den här har lyckats bra med. Mm. Mm. En sexa. Mm. Jag kan till och med faktiskt säga sjua. En sjua. Mm. Hör du? Nu skulle vi egentligen göra en snabb genomgång av alla de här glassarna för att bestämma vilken som är bäst. Mm. Men jag orkar inte, jag är så sjukt mätt. Jag vet redan vilken Mars. Var den? Mars, ja. Marsen, ja. Och, vad sa du? Nej, du får inte äta mer. Nu räcker det. Vad sa du? Jag vill bara äta Mars. Den är så god. Okej. Okay. Varsågod. Och den här och kokosglassen tycker jag var helt outstanding. Det ser ut att kunna bli en bra sommar i år också. Mm. Mm, eller hur? Hörru, mm. Tack för hjälpen. Och tack så jättemycket för att ni har tittat. Tycker ni det här var bra, tryck gärna på like. Om ni har några tips på andra grejer vi borde testa, skriv en kommentar. Och jag, om ni inte redan prenumererar, så gör det.